Ja, det kan jag göra. Tycker väl att första halvlek är väldigt jämn. Mycket mål fanns väl båda av oss. Det kunde ha stått 1-1 eller 2-2 eller något uddamål. Eller något uddamål till något av lagen. Andra halvlek tycker jag att vi har kontroll på det spelmässigt. Han skapar inte något direkt. Utan Hammarby har ju i alla fall en riktigt bra målchans när Haddad skjuter över. Så det är den bästa målchansen. Men sen gör vi 1-0. Och efter det så har vi väl lite problem. Framförallt sista minuterna när Hammarby lyfter upp folk. Och starka i boxen och vi får inte till någonting utan vi bara står och väntar igen. Så vi hade lite tur sista minuterna tycker jag. Men det är en jämn fotbollsmatch då, som kan gå hur som helst. Men det kanske skulle ha varit något mer mål än ett mål i matchen. Det är en ganska bra fotbollsmatch. Ja, jag tycker det var en bra analys i stort sett. Klart att man är jättebesviken och förlorar matchen. Vi ville verkligen vinna den här matchen. Vi vill verkligen ta upp kampen, för det lever ju fortfarande det hoppet om att sno fjärde platsen. Vi kändes väldigt motiverade innan. Verkligen jobbat med att inte doppa mentalt. Då. Eftersom, det var inga konstigheter med det, men eftersom Sundsvall tog poäng så försvann ju också den teoretiska biten. Och då var man lite orolig innan det, att det skulle bli någon sån här riktig dipp, att man mentalt inte torkar vidare. Men det tycker jag ändå vi hanterar på ett bra sätt, och det var inte viljan som brast idag. Tittar man på avslutet så är 17 avslut, 9 på mål tror jag. 9-4 avslut på mål och vi har förlorat med 1-0, och det är klart att man är missnöjd då. Jag tycker att vi förtjänar ett mål under matchen. Men å andra sidan så fanns det saker där vi också själva satt oss i fällan, och det var att inte ta avslut några gånger då vi hade väldigt bra lägen. Erfarna spelare som är goda målskyttar som normalt sett på träning klappar dit dem där, så är det ingen fara med det, som inte spelar spelanpassningar, så är de lägena normalt sett ens på träning som inte riktigt vågar ta ansvaret ännu och klappa dit dem. Men det kan jag bli lite så fundersam på, att vi inte vågar ta chansen när de ger oss. Vad beror det sista på, tror du? Ja. Jag vet faktiskt inte, kanske är det att det blir lite stress där när man hamnar. Nu händer det här i och för sig tidigare i matchen också, men det händer ju faktiskt också även efter att Degerfors har gjort sitt mål, så att jag vet inte, det är svårt det där. Jag tycker att som fotbollsspelare måste du vara modig, och är du inom 15-20 meter från motståndarens mål och du har en möjlighet att avsluta, då tycker jag definitivt att man ska göra det. Vi har dessutom så många bra skyttar som jag vet klappar dit dem där om de har självförtroendet och modet. För det är ju att ansvar krävs lite mod och lämna inte över ansvaret. Våga kliva fram liksom, det är lite det. Den största bristen är då? Alltså det var tre bottenlagar som är färre mål än vad Bayern har gjort. Ja, men det är klart att det är så, för vi har inte släppt in överdrivet mycket mål, då har vi inte. Så att, vi hade ju börjat göra fler mål, det är inget snack om det. Det är alla fullt medvetna om. Och så har det väl egentligen, det har hängt med hela säsongen. Även om det lättar lite under slutet på sommaren och hösten, så så här såg det oftast ut typ under våren som det gjorde idag, kan man säga. I slutet där var man nervös, tionde. Ja, det är klart att det var, för vi hade ju inte kontroll på det för 5 år. De lyfte ju upp Max och hade allt, visste vi var i boxen, så vi valde att ta in en av våra bättre huvudspelare från bänken och spelade med 5 bak, och vi löste väl in spelen, men vi fick aldrig tag på bollen, så det var ju liksom onödiga. Vi hade inga anfallsspel alls, vi skulle ha låst fast bollen och försökt komma upp på den offensiva planen var lite mer, men vi redde ut det, men det var vår tanke och det var inte riktigt så som vi hade hoppats, men nu vann vi ändå och det är vi tacksamma och glada för. Hur ser du på avslutningen? Så vänta. Ja, det är ju kul naturligtvis. Vi har ju fortfarande en möjlighet, och för oss handlar det om att slå Falkenberg, så får vi se efter den omgången vad som händer. Men vi behöver ju ha lite hjälp samtidigt som vi har väldigt svåra matcher kvar. Men vi siktar ju på att ta 6 poäng, och så får vi se om vi kan nypa någon plats där. Det är ett roligt läge i alla fall, och nu ska vi bara njuta av det här idag, och sen ska vi ladda om och sen ska vi försöka göra en bra match mot Falkenberg, för det krävs i den formen de är. Men hemma på Valla så ska vi ha möjlighet att ta dem, och jag hoppas att vi ska göra det, och sen att något lag tappar, så att det lever in i sista omgången. Vad hade ni för koll på Sundsvalls match inför
Adam, vi såg ju första halvlek innan och sen visste vi om att, att det var rätt. Så det tog ju två poäng på dem. Spelade vi också? Ja, det vet jag inte. Det hade de säkert. Men vi pratar ingenting om det. Det enda vi kan fokusera på att vinna. Vinner vi inte så är vi borta. Och så behöver vi lite hjälp. Vad ser du på aktionen när Bertilsson gör målet? Ja, det såg bra ut från början. Vi tyckte att vi fegade ur lite grann i de sista. När han liksom backar ur och får farten där och kommer in framför den, då känns det som att det skulle kunna bli farligt. Sen har vi lite tur så att det är en touch på en spelare så att det ställer hopp för lite grann. Men de där lägena är farliga innan vi kommer in bakom mittfältet här och det är kvägen idag.